Blir det fred nu? Oljan indikerar att någonting riktigt kan vara på gång. Och idag noteras SpaceX, världens största IPO, med råge. Välkommen till dagens börsfrukost. Ja, börserna rusar och oljepriset åker ner ordentligt. Och kan det vara så att det är fred på riktigt? Det här blir intressant. Jag har med mig Martin Björsell från Nordea. Vi ska prata lite börsen generellt. Vi ska prata SpaceX och några nyheter som har kommit här på morgonen. Men man ser ju att börserna har vänt upp ordentligt. I USA var det väldigt starkt och Trump har nu kommit med något nytt uttalande. Vad är din känsla kring det här senaste som har hänt? Känslan är att marknaden återigen då efter ett tag att liksom har låtit information kring vad som sker i Mellanöstern liksom vara en oväsentligheter egentligen. Så har man tagit fasta på det här och någonstans så finns det ändå en förhoppning om att det kanske är någonting på gång på riktigt. Ja. Jag tror inte att vi kommer få svar på det idag. Vi ser ju en indikation i oljan och den har verkligen rört på sig. Den är en bra bit under $90 fatet nu och det är ju kanske en indikation på att det här är någonting på riktigt på gång. Trump sa ju till och med att om det här blir fred, att oljan ska ner under den nivån som oljan var på vid krigets utbrott. Ja, det är jag kanske inte rätt man att svara på. Jag skulle kunna tänka mig, tittar jag på hur världen ser ut och vad man kan förvänta sig om världen om allting liksom, löses här, så skulle jag ju tänka mig snarare att liksom, vi har en ganska bra ekonomisk efterfrågan. Vi har liksom en situation där efterfrågan på olja tror jag kommer fortsätta att vara ganska hög. Vilket gör att jag ser väl inte att liksom, oljepriset liksom skulle gå långt under. Det man kan ta fasta på det är väl att i sen tid så har det inte varit så mycket liksom, destruktiva attacker mot just oljeraffinaderier etc. som vi pratade väldigt mycket om i början. Så att det här som är långsiktiga effekter på oljepriset om det nu liksom löses, de kanske man ska tona ner lite grann. Ja. Vi har ju fått nyheter kring att det här börjar få effekt ute på marknaden nu. Vi har några länder som faktiskt har ansökt om nödlån. Både Filippinerna, Bangladesh och Sri Lanka har ansökt om $4 miljarder. Och på Filippinerna har man utlyst nationellt energinödläge. Så det börjar hända saker. Och du hade också uppmärksammat ett bolag som faktiskt har vinstvarnat på grund av effekten av energikrisen, Kemira. Ja, men precis. De hänvisar till det här. Och det är klart att liksom, situationen som vi har haft nu i Mellanöstern, vi har vetat om att det här kommer att vara liksom, inflationsdrivande och trycka upp allt ifrån fraktkostnader till komponentkostnader. Vad som jag tror liksom har som överraskat på marknaden är att efterfrågan har fortsatt varit superstark. Liksom. Så att hittills och effekterna på marginaler har inte varit särskilt stora. Men som sagt, Kemira guidar ner och vinstvarnar för Q2. Och jag tycker vi höra det från kanske några fler också. Jag tyckte även att man fick ut det från Volvos kapitalmarknadsdag. De pratar också fortsatt om en jättestark efterfrågesituation. Eller inte jättestark, men en stark efterfrågesituation även i Europa. Men som sagt att det kan vara viss påverkan på marginalerna i det korta perspektivet. Och då tror jag att det kanske kan bli som så att man går tillbaka till vilka bolag som kan hantera det här genom prisökningar, och i sådana fall så kanske riskerna för marginalpress är mindre då. Ja. Vi ska ta några nyheter inför att börsen öppnar här alldeles strax. Och Hemnet har kommit med försäljningssiffror för i maj och försäljningen minskar med 27%. Samtidigt så ökar intäkterna per objekt och antalet publicerade annonser i maj var färre än i april. Och det här är ju ett bolag som har haft det väldigt tufft under lång tid, även på börsen. Vdn menar att det här kan också ha effekter kring att man har bytt liksom affärsmodell och att man betalar senare efter. Så vi får väl se om det här får någon effekt på aktien. Men Hemnet har ju varit ett problem under en lång tid. Har du någon kommentar på Hemnet sådär generellt? Ja, generellt kan man väl säga att precis som du säger, det har varit hårt ansatt efter att snarare tvärtom har varit liksom i en pull position. De här siffrorna som vi ser nu, det man ser är att maj är inte bra trots att man möter ganska enkla jämförelsetal. Men
jag tror det är ganska lite nyheter Ja. i det här hittills. Vi ska hinna med Svolder också bara. De har också kommit med en kvartalsrapport här på morgonen och substansvärdet ökade med knappt 8% till 56 kronor per aktie. Aktien handlas då med en rabatt om 6% om man tittar på vad aktiekursen stängde igår. Man har ökat i Scandi Standard, i Systemair och man har minskat sina positioner i Beijer Alma och Västbygg bland annat. Och vdn Thomas Risbecker skriver att han ser en vändning för småbolagen. Och det är ju lite intressant och det kan vi prata kanske lite mer om, för nu har faktiskt börsen öppnat. Och i Stockholm så ser det ut att ha öppnat upp 1,6%. Det är en väldigt stark öppning. Vi har ju också en nyintroduktion idag faktiskt igen i form av Tången som är en serietillverkare som har varit en fulltecknad emission. Den ser ut att öppna runt 75 kronor. Jag tror nog att det var 67 var teckningskurs. Så den ser ut att öppna ordentligt upp över teckningskurs. För tittar vi på Nordtech till exempel som noterades i förrgår så ligger den nu faktiskt under emissionskursen. Emissionskursen var 60 och Hemnet går upp 1,8, Rustat ska vi se har kommit för någon köp. Och vill du säga någonting om börsen generellt sett när du tittar på de här kurserna, de som jag läste upp här? Ja, men som starten som väntat ungefär, att det skulle öppna upp starkt. Ja. Tittar man på Tången så kan man bara notera det att den var en hög efterfrågan även där. Så liksom IPO-klimatet är bra, även om Nordtech då har handlats ner under. Även där var efterfrågan stark. Så jag tycker ändå att liksom, det är ganska goda signaler där ute. I Svolder-sammanhanget då, kring småbolag, det är klart att det är positivt när man hör det, men samtidigt ska vi notera det att det fortsätter med utflöden i småbolagsfonder etc. Så att även om utflödena kanske minskar lite grann så har det inte liksom till fullo liksom ändrat investerarnas sentiment. Jag tror att det kommer kanske krävas lite mer siffror. Det kanske kommer då, som Risbecker säger. Ja, vi får hoppas det. Det är många som hoppas det under en lång period. Kort bara, jag tänkte vi skulle säga ECB höjde räntan med 25 punkter igår. Danmark var väldigt snabbt på med 25 punkter. Kanske det blir så att man sätter press på Riksbanken. Är det dags för banksektorn? Ja, men jag kan tycka att banksektorn ser rätt aptitlig ut när man tittar på den faktiskt. Både utifrån perspektivet att man slipper mycket av de här kostnadseffekterna som man kanske pratar om när det gäller en del verkstadsbolag. Även när vi tittar utifrån ett värderingsperspektiv. Och man kan notera att det ser ut som att räntenettot faktiskt bottnade i Q1 för de allra flesta. Så jag tror att vi kommer att få en period med stigande räntenetto kvartal över kvartal. Och att 2027 kommer kunna bli ett ganska bra tillväxtår igen. Och då tror jag liksom att då kan fokus komma tillbaka till bankerna. Och just när det gäller bankerna, även om man inte har en stor förhoppning kring Riksbanken och höjningar där, så ska man komma ihåg att en del av våra banker med till exempel Baltikum-exponering, inte bara att liksom utlåningen där är stark, utan där får de också en effekter från ECB. Ja. Och man kan notera också att utlåningsmarginalerna faktiskt krypit uppåt. Så bankernas marginaler har börjat ta Vi ser att Avanza faktiskt stiger ganska mycket här på large cap-delen. Det är ju faktiskt också en bank och de har fått en höjdrek från Barclays. Jag tänkte vi skulle prata om det stora huvudämnet egentligen idag. Det är ju SpaceX-notering. Har du kikat någonting på SpaceX? Har ni pratat någonting om SpaceX på jobbet? Ja, men det gör man ju vare sig man vill eller inte, på att säga, i och med att det är den största emissionen någonsin. Så att det har ju varit mycket saker som kretsar kring det här. Ja. Hur påverkar det här andra bolag i sektorn, indexrörelser, var kommer kapitalet ifrån, etc. Så att utan att vara liksom någon SpaceX-expert på något sätt, så jag tittade här på morgonen, det finns goda indikationer på här, när man tittar på Polymarket etc. som talar för att den här emissionen kommer att tas emot ganska positivt givet den efterfrågesituation. Bra. Vi ska bjuda in en annan gäst i form av Audun Iversen som är förvaltare på DNB, och det här ska vi prata mer om SpaceX med honom. Välkommen till programmet. Tusen tack. Du, SpaceX, idag händer det. Någonting som vi har gått och väntat på ett tag nu. Världens största IPO. Vad tänker du? Kommer ni teckna i IPO för det första? Ja, det är en märkedag för alla oss som har följt med på satellitindustrien. Och vi kommer till att tegna. Vi syns att SpaceX, slik som den fremstår idag, så är den lite dyr i forhold til hvor umoden noe av teknologien er. Men selskapet og bolaget er et fantastisk selskap. Uten SpaceX så hadde vi ikke hatt noe satellittindustri slik den er i dag.
Og hovedgrunnen til det at for ca. 10 år siden så var SpaceX i stand til å ta bæreraketten og bruke den om igjen, og det gjorde at kostnadene falt 80-90% Ja. for nyttelast opp til verdensrommet. Jag tänkte, ska jag tolka det som att ni har tecknat i emissionen i fonden? Det har vi. Ja. Vi får väl se när vi får den första öppningen. Vi tänkte faktiskt täcka det här också i eftermiddag i ett specialinsatt program. Jag tänker att vi pratade om olika affärsområdena och vi har faktiskt pratat med Christer Fuglesand också som är en av våra 2 astronauter som vi har i Sverige om det här kring SpaceX och framförallt kring det här med Starlink som är det som är liksom ligger närmaste tiden kan man säga. Jag tror att det där kommer man börja se om 5 år, om 10 år så kanske man knappt inte bygger ner några fiberkablar längre. Där man behöver ha mycket säkerhet så att säga, då är det jättebra att ha 2 alternativa kommunikationsvägar då. Ja. Kablar och satelliter. Men på sikt så tror jag att det blir billigare bara att använda satelliter. Det här är ju intressant för det här är ju då vi pratar om ett teknikskifte egentligen från att gräva ner kablar och ha liksom infrastruktur på marken till månen. Vad säger du Martin om den här liksom utvecklingen? Är det någonting som du tycker känns spännande? Ja, det tycker jag absolut. Det låter jättespännande. Sen är frågan om liksom tidshorisonten på det också förstås. Men jag tror successivt och sakta men säkert så kommer vi säkerligen att dra oss ditåt. Mer och mer kommer nog gå via satelliter och ut i rymden. Ja. Audun, vad är det som lockar er framför allt i SpaceX idag? Vilket affärsområde är det som ni har fastnat för mest? Den største verdien ligger jo litt inn i tid når man skal begynne å plassere datasenter i bane rundt jorden. Samtidig så har de en veldig solid forretningsmodell gjennom Starlink. Det som kommer til å være det øyeblikket som avgjør om denne kursen kommer til å gå mye opp eller ned, det vil nok være når de skal da bruke Starship, som skal ut for første gang til høsten. Den kommer til å ha med seg terminalene som vi kaller tredje generasjon, som har enda større kapasiteter når det gjelder å levere bredbånd. Hvis den lykkes, så kommer dette blir veldig mange satellitter nede, og da tror jeg poengene som skissert her tidligere med et økt press på de som eier fiber på landjorden, kommer til å bli noe vi prater mye om i markedet. Ja. Det känns ju som, har ni tagit andra bets i liksom närheten av SpaceX? Är rymden ett tema som ni har investerat i mer bredare också? Ja, vi har vært investert i satellitt helt tilbake til 2021, så vi kjenner SpaceX som en dominerende aktør. Og den måten de har da gått foran og fått kostnadene ned, men også lagd en forretningsmodell som har positiv kontantstrøm, har tiltrukket seg kapital til andre satellittselskaper. Så vi har vært investert i ASDS, Space Mobile, Rocket Lab, Fireflyer, Ja. og noen av de mindre selskapene de siste årene. Så dette kommer til å sette litt fyr på hele satellittindustrien, fordi de 75 milliardene som ble hentet inn kommer til å bli reinvestert i satellittindustrien og kommer til å tiltrekke seg enda mer kapital. För det som jag också skulle vilja bjuda in dig Martin på en diskussion kring också. Alltså det här är ju ett amerikanskt bolag och det är som USA var tidigare med sociala medier, det är AI och det är rymden. Och liksom, vad händer i Europa? Vad har vi för bolag här som kan liksom mäta sig med den här typen av bolag? Om du börjar Martin. Ja, mig veteligen få förstås. Jag menar, det här är lite grann av en pionjär, om jag tolkat det rätt. Jag har försökt titta liksom utifrån en svensk kontext, liksom vilka bolag är som har någon form av liksom, satellitexponering utav lite större karaktär åtminstone. Och då är det inte så många. Det går att hitta exponering via Hexagon kanske. Man kan säga att man kan få det kanske via Saab. Sen är det ju ner mot de mindre som Ovzon etc. Audun, har du hittat någonting i Europa så där som du känner är liksom, kan bli någonting? Nei, jeg har dessverre ikke det. Det en del bra bolag, men de ikke listet.
så forhåpentligvis så kommer de også til kapitalmarkedet, fordi nå tror jeg emisjonsmarkedet for satellittindustrien er åpent. Det er en kapitalintensiv industri, så forhåpentligvis så vil vi se noen tyske, kanskje franske satellittbolag som har kommet ganske langt i sin forretningsplan, bli børsnotert fordi de vil benytte denne muligheten til å hente penger. Jag tänkte Vi jag får skulle följa byta lite, byta lite ämne bara. Vi ska prata om ett bolag som har gått till rymden här på Stockholmsbörsen, och det är ju Sivers. Och det är väldigt mycket prat om det, och det utgör oftast en väldigt stor omsättning på börsen, ibland det mest handlade bolaget. Jag vet att du var med i den här emissionen som gjordes, den riktade emissionen på 14,50. Är ni fortfarande kvar i Sivers, så kan du berätta lite om den investeringen? Ja, vårt forhold til Sivers var at vi har fulgt bolaget siden i fjor sommer, og vi eide litt grann aksjer før emisjonen, og så benyttet vi anledningen til å øke i Sivers. Og for oss så var det først og fremst mer et case på terminalsiden på satellitt, fordi Sivers er veldig dyktige på terminalsiden med antennene sine. Og så har vi vært investert mye i optiske selskaper i USA, så vi kjente den industrien. Men vi eier ikke mer der nå, og det skyldes at det er ikke det feil med bolaget, men aksjekursen har vel kanskje gått litt vel mye. Jeg tror det er et selskap vi kommer til å følge veldig mye med på, fordi at det er særlig den optiske biten kan bli veldig stor, og så er de veldig dyktige, og de kommer til å være med på en del av det skiftet på satellitt. Dere prater om europeiske satellittstrategier. Ja. Her kan Sivers være en del på terminalsiden. Så det er et veldig spennende bolag. Akkurat nå så bare føler vi at nå har kanskje kursene gått litt fra oss. Ja, och gratulerar till en väldigt fin affär. Vill du säga någonting, Martin? Ja, men en fråga där egentligen utifrån ett Sivers perspektiv. Ja. Är de så pass duktiga och så pass stora att de faktiskt klarar sig själva, eller kan man se dem snarare i en konstellation med någon annan, menar du? Vad säger du, Audun, om det? Kring liksom, om Sivers är stora nog att kunna klara sig själva och liksom bygga en riktig verksamhet? Jeg har jo hørt, jeg har stilt det spørsmålet til bolaget, fordi at det er et veldig godt spørsmål. Og det går an å se for seg at det bolaget blir splittet i to, og forhåpentligvis da så er det da denne optiske virksomheten i USA som blir solgt til amerikanske interesser. Og så anvender man de pengene for å styrke satellittvirksomhetene i Europa. Om det, bolaget sier jo selvfølgelig at det vil ikke de kommentere på og så videre, men det er nok en tanke som jeg hadde vært veldig interessert i å diskutere, fordi at det vil styrke den europeiske posisjonen i forhold til satellitt, og så vil de få veldig godt betalt for den optiske virksomheten. Spännande verksamheter det där. Jag såg att ni var stora ägare också i Lumentum, som är väl en typ av konkurrent till Sivers. Jag ser att också att Tesla är ett av toppinnehaven. Ni gillar Elon Musk uppenbarligen. Ja, og for oss er det vi ser på Tesla som lederen innenfor det vi kaller transportation as a service, hvor vi de neste årene nå kommer til å bevege oss fra å se på biler som biler, vi kommer til å se på de mer som en del av en flåte, hvor vi kommer til å bruke mye mer sånne type valuation matrix som er knyttet til at hvor stor flåteutnyttelse har det og så videre. Og der ligger Tesla veldig godt an. Så det er nok en aksje vi også kommer til å... Q2 ser sånn sett ser Q2 bra ut så langt. Så det er nok et innehav vi heller kommer til å øke i enn å ta ned. Tillhör du de som tror att Tesla och SpaceX på sikt kommer att bli samma bolag? Håper ikke det. Det blir et veldig stort selskap. Det er det finnes industriell logikk, og så finnes det logikk på eiersiden med Musk. Men for oss som jobber i finansmarkedet, så er det mye bedre å ha disse to virksomhetene hver for seg, fordi at du kommer til å noen ganger være mer interessert i å eie den ene delen enn den andre delen. Så forhåpentligvis nei. Tack så jättemycket, Audun. Jag vill avsluta med en fråga bara. Vad öppnar SpaceX på för kurs? Jeg tror faktisk vi kommer til å få en veldig god start, hvor den er oppe et sted mellom 10 og 20%. Det er anybody's guess, men...
Anyone's guess is good and yours is better I guess. Det ska bli väldigt spännande att se. Tack för att du medverkade. Och Martin, vad säger du? Vad tror du med SpaceX 135 kronor i teckningskursen? Ja. Vad kommer vi landa på under dagen tror du? Ja, men jag tror också att den här kommer tas emot väl. Sätta en siffra på det. Men som sagt, indikatorer på liksom någonstans 30% upp. Inte helt omöjligt att den kan stanna där. Så lägg med Ja, det ska bli oerhört spännande att följa det här. Som sagt, vi har en extra sändning klockan 15.30 där vi ska försöka följa det här. Inte säkert att vi kommer få ett avslut då, men kanske. Konstaterar att börsen faktiskt då är upp ännu mer. Den är upp 1,8%, så vi har en ganska stark börsdag idag. Får se om det håller hela dagen. Verkligen. Tack för att du var med i programmet. Ja, tack själv. Tack för att ni tittade. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.